شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ጸጋና ክርስቶስ ምስኩልኩም ይሁን ከመይጸንይኩም ሄሰን ግጽ ፈሻምሊንግ ግጽ ፍሪዱ ግጽ ሞት ወርሜር ሎም ደማኹም ተኩል ጊዜ ንመዓልትና ህይወት ዝህባ ናይ ህይወት ቃል ናይ ሰማይ ቃል ንካፈሎ ንዝበለጸ መዓልት ዝኸውን ዝበለጸ ቃል ሒዝና መጽና ኣለና we då ska vi få ta del av det levande ordet ord från himlen som är för den här dagen ሎም ንካፈሎ ቃል ንምልኦ ንጠንቀቀሉ ስብዲ och dagens ord det är var vaksam med vad du fyller dig med Lukas 6:45 i Lukas evangeliet kapitel 6 vers 45 አፍ ከምልአት ልቢ ይዛረቡሞ እቲ ሕያዋይ ሰብ ካብቲ ጽቡቕ መዝገብ ልቡ ጽቡቕ ይወጽእ እቲ ክፉእ ድማ ካብቲ ክፉእ መዝገብ ልቡ ክፉእ ይዘውጽእ står så här en god människa bär fram det som är gott ur sitt hjärtas goda förråd men en ond människa bär fram det som är ont ur sitt onda förråd hennes mun säger vad hjärtat är fullt av ኣብ ህይወትና ኣብ ልብና ዝመለአ ንዕኡ ብምዝራብና ኢና ንነብሮ I livet vi lever det ord som vi har fyllt oss med det vi talar ut. ስለዚህ ኣብ ህይወትና ካብታ ሓደ ኣዚና ክንጥንቀቀሉ ዘለና እንታይ ነው ውጽእ ዘይኮነስ እንታይ ነው እቲ Så det viktigaste sak vi behöver överväga och förstå i våra liv är det viktigaste är inte vad vi talar ut, det är vad vi fyller oss med. ምክንያቱ በአኻ እንታይ ውጽእ ውጽኢት ናባኻ እንታይ ኣቲ Och det är för att resultatet av vad du har talat ut det är vad du har fyllt dig med. ሎም ትነብርዎ ዘለኹም ናብራ ትማለ ናይ ዘእተኹም ሓሳብ ውጽኢት እዩ Så det liv som du lever idag det är de tankar som du har tagit in och fyllt dig i gårdagen. ስለዚህ ንናብራኹም ሎሚ ኮንኩም ክትጥንቀቁሉ ትኽእሉ Så era liv det är inte idag du behöver vara försiktig. ምክንያቱ ንናይ ሎሚ ናብራኻ ሎሚ ክትጥንቀቁሉ ዶንጊኻ För att du skulle vara försiktig för ditt situation för idag det är redan för sent. ምክንያቱ ኦሬዳ ኣቲ ሲግለጽ ይዘሎ ሕጂ Och det är för att det har redan kommit in och det börjar manifestera sig nu. ከተእቱ ኩልኻ ኢኻ ክትጥንቀቕ ደለካ Det är när du ska mata dig in så du behöver vara vaksam och försiktig. ንጽባሕ ድማ ልክዕ ከምኡ ሎሚ ኢና ንጥንቀቐላ Och det är samma sätt för morgondagen det är idag vi behöver vara försiktiga. ብዙሓት ሰባት በዘራርቦኦም ደስ አይብሎምን እዩ Många personer är inte glada med deras sätt de pratar. በነባብሮኦም ደስ አይብሎምን እዩ De är inte glada i deras livsförhållande. ነገር ግን ኣዘራርባኻን ኣነባብራኻን ውጽኢት ናይቲ ብዓይንኻን ብእዝንኻን በእምሮኻን ዝኣተወ ድምፂ እዩ Men det är resultat av hur du pratar, hur ditt levnadsstandard är och hur ditt liv ser ut. Det är resultat av vad du har sett och vad du har hört och vad du har tagit och matat i ditt sinne. ስለዚ እዚ ሎሚ ኣብ ደገ ትነብሮ ዘለኻ ውጽኢት ናይቲ ዘይርአ ውሽጥኻ ተቐሚጡ ዘሎ ሓሳብካ እዩ Så det som är synligt det du lever ditt liv just nu som du ser det är resultat av det som är det fördolda vad du matar dig med ditt inre. ዓይንትኻ ብሉጽ ነገር ንኽሪኣ ከይከፈትካ ብሉጽ ዓይነት ህይወት ካባኻ ክወጽእ ኣይትጽብእ Så förvänta dig inte att du ska se vackra saker i ditt liv om du inte öppnar dina ögon för det som är värdefullt att kolla i. ኣእዛንካ ንብሉጽ ድምፂ ከይጸለኻ ብሉጽ ዓይነት ህይወት ካባኻ ክወጽእ ኣይትጽብእ Förvänta dig inte att du ska få höra och se bra saker när du inte låter dina öron höra det som är värdefullt och bra för dig. ኣእምሮና ብምሕዳስ ሓሳብና ከይተለወጠ ብዝበለጸ ናብራ ክንመላለስ ኣይንጸብእ Så låt oss inte förvänta vi ska ha ett bra resultat av våra liv, våra val vi gör om vi inte förnyar vårt sinne för det som är vettigt och bra för oss. ክሳብ ተሓልሞ ዘለኻን ትምልኦ ዘለኻን በበይኑ ዝኾነ እቲ ተሓልሞ ዘለኻ ትምኒት ጥራሕ ኮይኑ ክተርፍ እዩ Och det du drömmer om du inte lever det kommer endast fortsätta vara en dröm. نونو كل جيزي كتسمع كلكم كترئي كلكم كتحسبوا كلكم ناب حلمكم كم زبصحكم تنقر قصعنياتكم Så var alltid medvetna att allt det du hör och det du ser, det du tänker och funderar på det är det som kan göra det att du kommer till dina drömmar. أفزمل أطرحة توصو För ett mun talar endast ut det den är fylld av. متحف دما هيوتن موتن بسلطان لسان يزول يلوي Guds ord säger liv och död är i tungan. هيوت انت مليخا هيوت كتزاربيخا Om du är fylld av liv du kommer tala ut liv. هيوت تدي مليخا كن هيوت اي تزاربني Om du inte är fylld av liv så kommer du inte tala ut liv heller. تا يوزات وكم زولو Så vad är det som du fyller dig med? أمركم ما بيزوع زولو Vart är det era tankar spenderar sina timmar? أزانكم مسمن يزوع زولو Vem är era öron med varje dag? عينتكم نماني تخفي تزوع زولو Vem är era ögonen öppna till? بترئيوه بتسمعوه بتحسبوه تتنقق Så var vaksamma med vad ni ser, vad ni hör och vad ni tänker på. متان بتزاربون بتنبرون كتنقق Att ni ska också kunna vara försiktiga med vad ni talar och hur ni lever. سكم سايكم زيلكم عوجو Så proklamera med mig just nu. أملاخي حيلي هوته يبلو Min Gud, du är min livs styrka. أيدك من يبلو Jag kommer inte bli trött. أملاخي سلامي يبلو Min Gud är min frid.
ኣይጭንቕን ይበሉ Så jag kommer inte oroa mig. ኣምላኸይ ህይወተይ ይበሉ Säg Gud att du är mitt liv. ኣብ ሞት ኣይነብርን እየ Det är därför jag kommer inte leva i död. በቲ ዝበና ሓይሊ ንኹሉ ይኽእሉ እየ Med det kraft jag får från honom så förmår jag göra allt. በኽናፍ ንስሪ ኩሉ ጊዜ ንላዕሊ እየ ዝወፅእ Och som örnen så lyfter jag upp mig alltid uppåt. ስፍራይ ኣብ በረኽቲ እዩ Och min plats är på höjderna. ኣሜን Amen. ንስኹም ብሉፃትን ክቡራትን ኢኹም ሻሎም Ni är värdefulla och segrade. Guds frid.